doktorandkurser. Och för jag tänkte prata om digitala verktyg vid föreläsningar. Och jag är då matematiker i grunden och gillar att diskutera tekniker och hur man jobbar med, om man jobbar med illustrationsteknik eller jobbar med bioinformatik som jag jobbar mycket med i min forskargrupp. Och mycket av det handlar ju om färdigheter. Man måste själv sitta och jobba think slow. Mycket analytiskt och praktiskt arbete. Och det gör sig inte så bra vid föreläsningar så som jag står och pratar om nu. Men jag älskar också att stå och prata för folk. Jag tycker det är väldigt trevligt att ha den, liksom den här personliga kontakten med folk. Och därför tycker jag det är synd att bara ha inspelade föreläsningar. Så vad jag har jobbat med är att försöka kombinera de två. Att ha föreläsningar på dagen när man träffas. Jag beskriver hur man jobbar med olika verktyg. Visar exempel på datorn. Folk kan följa med. Men det går ganska fort vanligtvis. Och sen så spelas det in, det läggs upp på nätet och man får tillgång till det samma dag. Så sen kan studenterna under veckan jobba med det här och lära sig de sakerna. Och sen har vi diskussion om det i slutet av veckan. Och det som är grunden till detta är att jag upplever att det finns radikalt förändrade förväntningar idag hos studenterna. På hur föreläsningar ska se ut, hur kurser ska vara, när man ska få tillgång till de här sakerna. Och vi har egentligen inget val att ändra oss. Vi kan välja att ha de sista föreläsningarna. Men det enda det slutar med är att folk går till YouTube och så lär de sig sakerna där i alla fall. Så, och då kan vi välja antingen så får de ha YouTube som sitt studiematerial eller så fyller vi YouTube med bättre saker. Och det är det som är min, det är liksom grundsaken jag skulle vilja förmedla är att vi måste bli bättre på att lägga upp saker där som har rimlig kvalitet och som är lite mer faktagranskade och som kommunicerar den expertis som vi har. Och där har jag använt mig mycket av videoinspelningar. För att videotekniken har blivit så mycket bättre idag. Att den här lilla kameran som jag har här borta kostar en tusenlapp. Mjukvaran kostar 500 kronor. Och sen har man sin inspelningsstudio som är egentligen lika bra som SVT var för 10 år sedan. Och det är väl helt okej för studenterna att ha som undervisningsmaterial. Så vi behöver inte göra det så hemskt svårt för oss. Och lite om mig själv då, så att jag undervisar på läkarprogrammet, biomedicinprogrammet på olika kurser. Men jag har också kurser inom på masternivå och doktorandnivå. Och den som, kursen som jag haft för mitt fördjupningsarbete handlar om visuell kommunikation inom vetenskap. Och mycket om hur gör vi vetenskapliga illustrationer så att det kommunicerar den forskning vi faktiskt har gjort. Och inom bioinformatiken så sätts detta på sin spets för vi har så ofantliga datamängder så ingenting kan kommuniceras i sin helhet. Allting måste reduceras ner och det bästa sättet vi kan kommunicera stora datamängder är med bilder. Så om vi gör det till, det är därför MRI är så attraktivt för att vi ser någonting. Och då kan den här bilden förmedla långt mer än 1000 ord eller 1000 parametrar. Vi kan snabbt greppa stora datasätt. Så därför är illustration någonting som är centralt för oss när det gäller just i bioinformatik men också all medicinsk forskning. Så jag har då haft den här kursen och jag kommer inte gå igenom alla de här begreppen. Men mycket av det handlar ju om hur man förmedlar ämnes- och praktisk kunskap när det gäller illustrationsteknik. Hur man bygger färdigheter i det här programmet Illustrator som jag har som bas i tekniken. Och det är det. Det vi pratar om, fundamental knowledge när det gäller FINK. Men sen har vi också då i kursen byggt in att varje deltagare kommer dit med en egen uppgift som de vill göra färdig illustration av. Det kan vara till en PowerPoint, till en poster eller till en vetenskaplig artikel som man jobbar med. Men det ska vara någonting praktiskt som man själv brinner för och vill kommunicera ut. Och det har då deltagarna jobbat med under hela den här kursen och det ger dem då möjligheten att utveckla färdigheten inom de här verktygen som vi jobbar med. Och sen då får man det här begreppet integration. Och sen den sista delen som jag ville ta upp är human dimension och det har varit att alla deltagarna får presentera sin egen illustration utan för mycket beskrivning till utan bara illustrationen med en kort bildtext och så får de andra deltagarna faktiskt diskutera den tillsammans med den som har gjort det. Och säga, vad kommunicerar den här? Kommunicerar den bilden det som jag tror att jag har kommunicerat med den? Eller är den otydlig? Eller så att man får mycket den här bilden av hur andra tolkar ens egna illustrationer också.
Och det har varit väldigt givande tycker jag och många av dem som har varit med på kursen. Så hur ser då de här inspelningarna ut? Och det här är då ett exempel på en sån inspelning som, där man då tar en kamera och sätter den lite halvkast så här. Hela tekniken är att det ska inte vara så hemskt exakt, men fördelen är att den spelar in även själva föreläsningen. Så när man har animationer i så ligger de med och du kan lägga upp dig själv i hörnan. Och man kan också spela in när man gör någonting på skärmen. Så om man gör någonting på skärmen, säger att jag har en illustration här. Det här är Illustrator, jag skulle vilja göra kanske en erytrocyt. Så gör jag det här. Visar alla hur man gör en erytrocyt i Illustrator. Och säger okej. Okay. Sen visar att visst, alla visste detta hur man gör det. Men nu går detta ganska snabbt här. Men nu kommer ni ju kunna se det i slutändan att jag har ju spelat in det här. Så nu tar jag...